Programmet presenteras av den nya Maverick-drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020. Äntligen måndag, Tea Party är här. Idag ska vi prata vidare om utrustning, precis som vi gjorde förra veckan. Det blir en fortsatt jakt på designklassikern, en innehållspunkt som vi har tillsammans, vi och ni tittare. Och sen blir det topp tre om det värsta som kan hända på golfbanan. Väldigt mycket spännande innehåll. Välkommen hit, Maria Svagnefors. Tack snälla. Välkommen Johan Salzman. Tackar, tackar. Och välkommen hit David Fjell. Tackar, tackar. Härligt att ha dig här. Ja. Precis gjort någon timme här, eller? 2 timmar. Jag återkommer till dig. Maria, välkommen åter. Ja, men tack, kul att vara här igen. Och också lite nyheter för din del i golfvärlden. Du har namnskylt här med chefredaktörstitel, men grattis till ny, är det ett jobb eller vad säger man om? Jag skulle se det som ett uppdrag, hedersuppdrag skulle jag säga. Du är alltså ordförande för Golf and Companies. Vad är det? Styrelseordförande. Ja. Golf and Company är en branschförening inom golfen där företag, allt från klubbtillverkare, bolltillverkare, klädtillverkare, shoppar på utanför banorna är representerade. Och det är egentligen konkurrenter kan man säga i vardagen, men nu sitter man liksom ner vid samma bord för att prata frågor hur vi kan få golfen att må så bra som möjligt. Du som är hockeymamma, jag är fotbollspappa, det är ungefär som tränarfikan på en cup. Ja, alltså att alla konkurrerar egentligen, men man träffas och pratar golf. På, ja, precis. Ja. Och hur vi ska få golfen att växa. Och, ja, och i det här läget så är det ju superviktigt tycker jag. Det händer ganska mycket med corona. Man stänger banor, polisen är ute på banorna och skjutsar hem folk i... Inte här, nej, i Norge. I Norge, okay. Ja, precis. Och det är såklart att det finns en del oro i våran värld idag. Men då känner jag att då är den här föreningen så sjukt bra. Mm. Vad är det största? För mässan känner jag till kommer från. Vad är det största? Som... Ja, mässan är ju störst och viktigast för oss såklart. Och där man träffas och knyter kontakter och så. Men just nu så tycker jag väl bara att, liksom att vi pratar i stort sett varje vecka. Och att vi har en bra dialog med Golfförbundet också. Ja. Så att man inte stänger banor och, utan att folk verkligen... Att man fattar hur bra det är med golf i de här tiderna faktiskt. Mm. En fyrboll liksom. Alla slår ändå så snett så alla är på väldigt bra säkerhetsavstånd. Man är ute i friska luften. Och sen tror jag också faktiskt när man tittar på folk som har suttit i karantän länge med... Jag pratade med en kollega idag. Hon var ju så här, ja det är kul att jobba hemma men inte när både min man och mina 2 barn är hemma. Ja. Går ju varandra på nerven. Vi har det också, en skärm i varje rum. Det är som ja, precis. Så jag tror, nej men det känns som ett jätteroligt uppdrag och det är liksom bara en månad gammalt. Jag har träffat det här gänget med så det känns med sköna människor. Otroligt pepp. Men du, är det mycket drar i nödbromsen nu? Och jag tänker på mässan och 50 pers. Vi har sagt att vi tar inga sådana stora beslut just nu. Nej, liksom, utan vi ser vad som händer. Eftersom det händer ju saker hela tiden på de här 2:00-konferenserna. Presskonferenserna som Folkhälsomyndigheterna. Exakt. Det här är mycket bättre 2:00 att syssla. Det här är mycket bättre 2:00. Ja, och David Fjell. Mm. Känner du till Marias att hon har representerat AIK i seriespel? Jag lyckades ju luska upp det. Ja, precis okay. innan sändning och är väldigt imponerad. Ja, det är liksom så här dröm. Jag vill bara säga att det var ju inte i det här elitserielaget utan det var ju D30. Så länge det är AIK-färgerna ja, säger han nöjd. Men jag vill ändå säga att jag var typ en 2-barnsmorsa från Vallentuna som blev draftad till AIK. Det är ja, ändå ja. Det är mer än vad jag har blivit. Ja. Men David, härligt att ha dig här. Mm. Vi är jätteglada att få vara i den här studion. Vi har inte pratat, kära tittare, om elefanten i rummet. Och det här liksom podiet vi har höjts upp på. Mm. Så att jag känner hela programmet som är höjdrädd och fallrädd. Så jag kommer att trilla baklänges och bryta nacken. Det är liksom min grundkänsla här i programmet. Men det här är ju er studio. Ni pratar ju mycket om aktuell idrott. Mm, fotboll. Mest fotboll. Och nu är ju det lockdown på allting. Så har ni startat ett nytt program här som heter Quizaleta. Det är ju exakt. Superkul. Ja, ett frågesportprogram. Vi har börjat med om fotboll men kan rulla vidare på andra sporter längre fram. Men det har varit väldigt roligt. Det är ju
frustrerande på alla sätt vis när inga sporter rullar på och man har insett att man saknar att kolla på idrott. Jag har ju då landat in i Viasat, alltså konkurrent i det här. Ja. Har ju en sån här Bond-maraton nu. Oh. Så jag sitter och kollar på... Vilken är du på? Nej, men jag kollar på alla. Jag tror att jag har sett Dr. No 2 gånger nu sen fotbollen var ner. Så liksom, det står på hela tiden. Det bara snurrar nya Bond-filmer och så. Ja. Och då har man ju börjat liksom revidera lite grann vem man tycker är bästa Bond-karaktären. Jag har ju alltid sidat med Roger Moore. Men insett nu att det är Sean. Faktiskt Sean Connery som är bäst. Ja. Och hade en väldigt höga tankar om både George Lazenby och Timothy Dalton. Att de var ganska bra, men jag tycker inte att de är speciellt bra nu när man ser det. Och Pierce Brosnan måste jag nog upp lite grann. Och Daniel Craigs, jag tycker han är bra i Bond. Men hans filmer är väldigt mycket mer våldsamma och mer action än de gamla. Vem är bästa Bond, Johan? Jag skulle också säga Sean Connery. Vad tycker du, Maria? För här, du har också kanske ett öga extra. Vem som är bästa Bond? Ja, nej men Sean, han är väl ändå Sean Connery. Ja, jag tycker jag det. Tror det, va? Det känns så. Det var sjukt länge sedan jag såg en Bond-film. Det var jättebra. Jag tycker de står sig. De håller. Sen är det klart att vissa passager i filmerna kanske inte är kompatibla för 2020. Det är ganska sexistiskt och sådär. Men det är liksom, man får ju ta för vad det är liksom, och sätta in det i liksom den tiden de kom ut och så. Men det är riktigt bra underhållning när man inte har någonting annat att kolla på. Ni som alla är kreativa mediala människor, tror den här coronakrisen ändå föder viss kreativitet? Alltså som ert program här, och ni ska få ut en tidning här. Och hur, alltså föder den viss kreativitet i sådana här tider att... Man måste ju göra något, eller är det bara depp allting? Hur tycker ni det så? Alla börjar spela på trav. Just det, det är det som är kvar. Enormt uppsving för trav-tv kanske. Ja. Men jag hade önskat att de etablerade tv-kanalerna kanske hade varit lite mer kreativa vad gäller under den här tiden. Jag vet väl att SVT har kört någon sån här karantän-tv. Tycker du Skärgårdsdoktorn repriser är dåligt eller vad? Vad säger du? Nu är jag ganska svag för Skärgårdsdoktorn faktiskt. Ja, back in the days missade jag ett avsnitt. Nej. Men lite grann är det roligt där med Premier League retro-delen som de har kört. Ja, tycker jag har varit en rolig grej. Skulle vi kunna ta den ett steg längre nästan och bli ännu mer nördig i det. Men jag vet inte, visa upp gamla golftävlingar mer och prata om dem och sätta dem i... Alltså det som hände där och då. Jag har ju suttit och kollat lite grann på gamla golftävlingar också. Det är fint. Häftigt. Gamla Masters är jag helt fast. Ja. Det är mitt Bond. Jag kollar Masters söndagar. Nej, men anledningen till att jag tog upp Quizalet är att vi har blivit inbjudna ett Team Tea Party. Din Chelsea-broder Henrik Nordén och jag ska komma att bli fullkomligt förnedrade. Det hoppas vi. I fotbollsquiz. I fotbollsquiz, ja. Så det kan ni ju förstå hur det går. Men ni får kolla på det. Vi har utmanat andra poddar och program. Så vi börjar med Tutto Balutto där Gusten Dahlin som har varit med här några gånger. Ja. Han kom in med väldigt hög svansföring och skulle krossa oss. Och torskade. Ja. Och sen så tog vi då nästa par ut som också sa att de skulle krossa oss. Och så vann vi. Nu har jag och Jesper haft lite tur. Jesper Hoffman brukar också varit här. Ja. Har också varit här igen. Vi har haft lite tur med frågor och lyckats sätta några rätta svar. Så att vi är väldigt ödmjuka och ser oss alls inte som favoriter mot dig och Henrik. nu börjar han spela ner det även mot oss. Du, Johan Salzman, vi ska prata lite utrustning idag. Mm. Jag vet att du har varit på PGA National och fått fin fitting. Ja, visst. Vad hände för någonting? Fin fitting. Visst är fin och ful fitting. Ja, nej, men det här, han får förklara. Men jag har träffat den killen. Så att... Ja, men det är väldigt roligt. Han heter Mattias Hjälver. Han har de senaste 16 åren jobbat i Torbussen på Europatouren. Häftig miljö. Jag är inte ironisk. Ja. Ja. Så han åker ut på måndag morgon. Och sen så jobbar han sina 40 timmar måndag, tisdag, onsdag i stort sett. Och hjälper torproffsen att skruva ihop sina grejer. Sen hem igen på torsdag och så ut igen till nästa måndag. Så vi var ner på PGA. Och sen så var det liksom att få ta del av all hans kunskap och erfarenhet. Ja. Och det var ju superhäftigt liksom, när han kan använda liksom hörsel och se liksom var någonstans bollen ska gå för att hitta rätt bounce och rätt grinds liksom på wedgarna. Det är mycket wedgar, va? Ja, det är mycket wedgar. Då lyssnar man och tycker att man ska ha bra träff och sådär. Mm. Så det var riktigt roligt. Vänta. Där. Exakt så. Dunsa i backen. Så det blev ett T100. Från Titleist. Ja. Och sen AMT White-skaft.
som är då progressiva och börjar på 127 gram. Nu går det ljud direkt här. Ja. Och sen så går det ner till 106 gram på järnfyra. Så att det blir lättare och lättare skaft så man ska ha bra, bra fart. Mm-hmm. Och så 3SM8 wedge här. Med F, M och D grind. Kom vi fram till. Ja. Riktigt så ett nytt järnsätt nu alltså? Ja, precis. Så att nu hoppas jag att de plockas ihop i England, skeppas. Och att England släpper då... Lycka till med det. Jag har kartonger som ligger i England och väntar på... Mm. Jag har också min golfresa till England som skulle gått den 19 april som ser. Nej, kommer inte bli. Nej, glöm den. Kent, inget Kent blir det. Nej, det blir inget Kent Royal som det ser ut just nu. Nej, men så det var en hel dag. Vi körde liksom en hel förmiddag, stod och nötte järn, testade olika kombos, testade olika klubbhuvuden. Ja. Fick du några så här aha-upplevelser? Bara, shit, det är inte jag. Ja, men en sak som vi pratade om också, jag kommer släppa en podd med honom om det här. Ja, roligt. Mm. Och det är att vi liksom valde bort en mer lättspelad klubba till förmån för en lite mer svårspelad klubba för att sulan var så tjock på den lättspelade klubban så att när jag slog så dundrade jag i liksom baksidan av sulan. Är du flack eller brant? Alltså här nere? Ja, precis, men då blir det att jag var lite för flack då, så att jag slog i eller slog upp lite för mycket på bollen så att jag tog i baksidan av sulan. Och därför så tog han en smalare. Ja, trots, jag har för sig en nedåtgående vinkel när man slår till bollen. Ja, riktigt nördigt här. Sen, ja, men det är bra grejer. Alltså det var ju bra. Så att man behöver nödvändigtvis inte ha lättspelade klubbor för att träffa bollen bra. Ibland så är det de här små det sakerna som ju... passar bättre. Det är ju en häftig insikt såklart. Och sen också det här med att få rätt spin på bollen. Liksom, det han ville ha, det var hela tiden en konsekvent spin. Så att det var vi ute efter hela tiden när vi testade olika skaft. Mm. Att man kunde verkligen hitta skaft som gick väldigt lågt och skaft som gick väldigt högt och spann mycket, spann lite. Men hur vanligt är det här med progressiv skaftuppsättning? Det låter ju väldigt avancerat. Ja, kan vi Svenne Trähatt, vi två på det om vi... Ja, men det tror jag. Det här var liksom ett standardskaft som finns. Så att det är True Temper som gör Dynamic Goal som är ett av de vanligaste på touren. Och det här är egentligen ett Dynamic Goal-skaft som har då olika vikt beroende på varför klubba. Okay, cool. De har inte vunnit så många torsegrar med det här skaftet för de har liksom sin standardvikt rakt igenom. Jag förstår. Men vad tror du själv? Hur många slag kan du kapa på en skor? 12-13 stycken. och nu med världshandikappsystemet när du har plus 2? Nej, men målet är hela tiden att gå under 80 slag. Mm. Så att kanske då med lite bättre längdkontroll att jag träffar lite fler griner. Det är det Johan, allting handlar om. Under 80 snitt ska för dig. Nu, du får inte downplaya dig så mycket. Sandbagger. Men kan vi prata om det här världs... Handikappsystemet? Ja. Ja, vi har gjort det i något program. Avgå, säger jag bara. Varför det? Det slaktade ju min... Men du spelar så lite så det måste ha varit väldigt... Men jag var ganska nöjd med att ligga på 18 ungefär. Mm. Ja, ett slag per hål. Ja. Och sen så... Enkelt att räkna. Exakt, ganska enkelt och så. Och man... Ja, allt var ganska bra. Skamgränsen är ju 20, man får ju liksom inte vara över 20. Så. Vad händer nu då? Ja, men jag ligger precis i närheten, 19 kommer någonting. Så. Det är ju ett hån liksom. Ja. Här har jag slitit ner mig själv och liksom landat in ganska bra och sett till att jag ligger runt 18. Men jag vet inte om det kommer att gå snabbt eller långsamt för mig. Jag kan inte räkna matte så bra, men om det är 8 bäst av 20 så får man in en på den topp 8 så borde det ju hända det rätt snabbt, tänker jag. Jo, men ändå att man blir att man höjer den när man har jobbat ner. Det är jo, ju så. Sant. Ja. Ja, det blir spännande att följa det här, just det här golfåret. Hur mycket registrerar vi? Hur gör vi? Du gick ner, va? Ja, 4,1 har jag nu. Ja, okej. Okay. What? Så nu får jag börja liksom slita. Ja. Men jag men blev du höjd eller blev du sänkt? Jag låg på 4,8 tror jag. Ja. Men då har du reggat ganska mycket, för det var rätt stabilt. Ja, ganska. Men sen har jag spelat en del från gult och gått liksom runt 8. Och då tror jag det, även om det spelar någon roll som tjej, om man spelar går 79-80 från gult. Jag vet. Jo, det tror jag, för slopen är väl, för det, hela det systemet är väl kvar fortfarande, gissar alltså. Så, eller gult kanske man ska säga längre, men har ni fattat? Ja. Mm. Jo, det heter väl det på ganska många. Nej, men jag känner att jag kommer få slita för det där, så jag är också inne på att köpa lite nya klubbor. Mm. Jag har puttat massa hemma och sådär. Ja. Mm. Men mitt stora problem är ju egentligen att ni pratar utrustning och sådär. Mitt problem är ju skallen. Jag vet ju att jag kommer sträcka 5 hål per runda för att jag blir förbannad. Och det liksom byggs ju upp redan på första utslaget. Ja. Sen är jag liksom helt skogstokig vid sjätte hål. Det är där vi ska då är det bara att lägga ner. Ja.
Vad härligt, det kan, precis, det blir precis i det här topp tre, vad som kan hända. Men nu på tal om det, när du var med efter Master, så det måste vara ganska precis 2 år sedan du var med i programmet. Och du drog en story om Jesper Blomqvist, att du i 27 hål gick och var sämst och så vann du på sista hålet. Och julen efter var jag på ett julbord och träffade honom vid Janssons frestelsen. Och tog upp den storyn med Jesper Blomqvist. Och det svartnade i ögonen ganska snabbt. Fotbollsspelaren? Ja, fotbollsspelaren Jesper Blomqvist. Men det var ju väldigt roligt. Det var jag och Jesper och Jens-Peter Wille som spelade. Och du var ute på Arlanda stad. Och då körde vi först 18 hål. Mm. Det var ju så, alltså vinnaren tar, alltså man tjänar pengar på, vi bettar lite grann. Och jag vann ju inte ett hål, men de höll på att liksom dela hela vägen. Så då blev det liksom att då måste vi köra 9 till. Ja. Och de höll på liksom. Så sista hålet så var det som en av dem kommer ju vinna här. För att det var liksom, det var så som det såg ut. Men då, det blev mörkt och lite kallt och så här. Och jag typ var typ 16 meter till hål liksom. Och så rullade jag iväg den här, eller puttade iväg bollen. Och sen hör man ding, ding, gick den i. Och då var de tvungna att sänka för att liksom dela hålet med mig helt plötsligt. Mm-hmm. Och båda missa. Och Jesper blir på så sjukt dåligt mör. Säg inte tack för rundan eller någonting. Bara drar. Hoppa in i bilen och drar. Och då, han är ju skyldig mig i stash liksom. Mm. Har ju inte fått ett öre. Och inte ens liksom ett grattis att du vann. Pizza, då. Ja, exakt. Ja. Vi ska vara noga med att säga Jesper, mycket trevlig kille. Ja, det var bara att vad storyn fick det svartna. Det var inte att han... Jag var på hans pizzeria igår. Ja. Vad sa du? Jag var på hans pizzeria igår. Jaha. Mm. Då kan du faktiskt, han en pizzeria? Då kan du skita och betala. Så kan du inte bara gå dit och kräva pengar? Ja, skit i betala och säga att dra dig på fjäll. Fjällskrogan. Skulden till fjäll. Eller jag tror inte det är längre, va? Ja. Utrustningsprofessor Svan skulle varit här idag. Men han är hemma för, ni vet vad. Alltså det är inte bekräftat. Han, better safe than sorry såklart, lite snuvig och sådär. Så att i det här andra inslaget i vår utrustningsserie så ska vi prata lite huvud och skaft, och det såg ut så här. Ute hos Fritte Svan på Ingerö Golfklubb igen. Jag tänkte vi skulle prata om de olika delarna, hur viktiga de är. Om vi har en klubba här och du får 100% på dig för att dela ut på klubbhuvud, skaft och grepp. På vad du nu vill. Du får dela in den hur du vill. Mm. Hur fördelar du då? Alltså, vad säger du? Vissa säger så här, skaftet är alltid ju motorn. Vad säger du om det? Jag säger nog att skaft är kanske 30, klubbhuvud 70. Det ska man säga. 70-30? Klubbhuvudet har lite större påverkan på boll... Lite, ganska mycket mer större påverkan än vad ett skaft har. Så tar du till exempel ett stiff versus ett extra stiff och slår, så kommer det liksom inte bli helt plötsligt att och jag får inte upp bollen i luften och den går, jag spinner 2000 varv mindre, det finns liksom inte. Däremot om du liksom bara ställer om loftet 2 grader, som du kan göra nu, så har det större påverkan än liksom nästan om du går från ett, ja men från ett stiff eller ett regular. Just det. Så att, sen kommer vi till vart vikten är placerad. Jag menar, skulle vikten sitta långt fram i en driver versus långt bak, det har en otrolig effekt på bollbana versus om skaftet kickar här eller där. Liksom. Så att det är lite... Så att, däremot... Men är det inte roligare att prata om kickpunkter än att flytta vikter? Nej, det är det inte. Det viktiga med skaftet som är liksom, som det är att du måste synka med dig. Det är liksom... leta efter en bra bollträff. Det kan ju liksom vara... Det kan variera. Mm. Så att man ska inte tro att ett skaft helt plötsligt kan ge 30 meter till. Liksom. Det är snarare att vi kan hitta bollträffen bättre med skaften. Men det är inte liksom att värdena på bollen helt plötsligt blir så mycket bättre. Först har vi ett vanligt 60 grams X Matrix. I det vanliga huvudet 9 grader. Ja. Tänkte jag skulle slå ett vanligt slag och se liksom vad värdena blir med den. Den här var jättebra. Här. Kolla här. En 51 i smash. Här kan man se club speed där, min spin lite hög, men allt var ganska bra. 12 i lag. Attack, vad bra. Då är det
regular skaft. Och hur känns den när du wagglar med den lite i luften? Ja, det här känns bra. Det gillar du. Mammas gata. Ja, men vi kollar då. Mm. Titta inte, titta inte. Vad ska hända nu då? Jag står i vägen. Ja, men det var bra. Ja. Jag tror att vi... jag tror att det är jättelikt mitt första slag jag slog med X-stiffen. Okej, okay, vi kollar facit nu då. Vad ser du bakom mig nu då? Ja, bra träff. Ja. Akta dig. Oj, mitt feta huvud. Konstigt. Var inte det exakt samma spin? Nej, till och med mindre. Till och med mindre. Fan, ska inte regla gå så här konstigt? Ska inte det vara jättehögt? Skaftet som gör sån nu, skillnad. Nu håller Fritte på med någon sån här klubbnörd. Ironi som bara går rakt över huvudet på mig. Men jag tror han försöker säga att regular skaftet inte gör så mycket skillnad. Eller? Det gör det. Om du sätter i ett regular skaft till exempel i en maskin. Och ett extra stift då i en maskin. I typ, alltså bara slår, då är det, ingen skillnad alls nästan. Men däremot till exempel. Nu när jag känner hur det här beter sig. Mm. Så är det snarare jag som gör en liten kompensation. Okej. Okay. För det visar sig att. Och att det ska hookas med ett regular skaft, för det är för mjukt. Mm. Man träffar så. Vissa säger att jag slicear skaftet för mjukt. Ja. Det kan vara båda två. Okej. Okay. För att det är du som gör ändringar. 1,5. Bra träff alltså. Högsta bålspiden hittills. Ohoho! Ja. 2,9 spin, till och med fortfarande lägre mot vad med extra stift. Ja. Attack. Lopp. Same. Ja. Jag tänker, för det här är två olika huvuden. Mm. Men sen ofta så finns det ju flyttbara vikter på driver. Så mycket betyder huvudtypen och mycket betyder vikterna. Det blir ju två olika klubbor egentligen om du sätter vikt långt fram, långt bak. Mm. Då vill den här delen röra sig mot marken. Det ser ut så här då. Så. Fattar. Det betyder att vi kommer få mer loft vid träffögonblicket. Ja. Den kommer gå mer vänster. Hög, vänster. Ja. Så det är inte, det är egentligen då att det är skaftet som böjer sig mer om vikten sitter där. Skaftet. Ja. Sitter vikten långt fram, då får vi inte samma böj. Så det är egentligen skaftet som spelas hårdare, ja, eller mjukare. Ja. Beroende på. Så man kan säga så här. Vikt långt fram, regular. Mm. Vikt långt bak, stiff. Mm. Relativt samma. Med Sub-Zero-huvudet som är vikten långt fram. Mm. Enligt mina beräkningar. Så ska den sätta mindre snärt fram. Ja. Alltså ska den här gå lägre. Dynamiska loftet ska gå ner. Mer höger. Okej, okay, då testar vi det då. Alltså bara göra så här. Ja. När den sitter långt fram. Kontra när man känner vik. Du känner skillnaden? Ja, det ja. Patrick Reed kom flygande där. Standard 9 grader Sub-Zero. Ja. Fortfarande vik långt fram, fast med regular. Jag tror fortfarande att det kommer gå lågt lite höger. Mm. För att, ja, det kommer nog inte hjälpa tillräckligt. Ja, den är också bra. Nej, du. Regular hjälper inte att få upp den. Det viktigt inte långt fram. Jag är klar. Det är svårt. För diskussionen skull när du fritt, så tar jag klubban från dig. Eftersom vi har lite olika karaktär på våra slag. Jag kommer tappa höger. Eller vad dynamiskt loft, är du nöjd nu? Tycker du det är lätt att slå en drå med den? Det sticker höger. Vad bra att jag fick slå här bara för att säga här lite att regular hookar man inte med. Gammal myt. Ja. Ja, men jag har hört det mycket. Ja. Men det är många som säger att det går höger också. Mm. Så att det kan nog vara... Men man kan säga så här. Sitter vikten långt fram. Det går höger. Långt bak mer vänster. Så hade vi slagit den här. Med vikten långt bak istället. Ja. Då hade det varit mycket lättare. Nu, ja, och slå vänster.
Så man kan göra en del med skaft, men vi ser ju här att det är huvudet som spelar. 70-30 får jag nog ge dig rätt i ändå. Tror jag. Ja, bra. Intressant. Bryta ner det på det här sättet. Mm. Huvudet verkade... Det var ju kul att se, tycker jag. Alltså, man hör ju mycket myter. Var det någon veckaklocka för dig som är supernörd? Ja, men jag är ju mycket inne på bollar också. Ja, att det spelar för roll vad man har för boll också. Ja. Och för att, både för längd, men man vet inte var någonstans man ska börja. Nej. Det är viktigt att få ut bollen i spel, men det kanske är ännu viktigare att få den i hål. Du Maria, nu för nu ska vi vara lite fördomsfulla här, men hur custom fitting, jag hade ju en grej i samband med Scandinavian Masters på Hills, där det var en tjej som var vinnare, så filmade vi ett inslag på henne och sådär, och sen så kom det fram massa så vad kul att se det här, för nu kommer jag våga göra en custom fitting. Är det här liksom... Våga? Ja, men just det, bara att det känns som att det är så fruktansvärt custom fitting-grejen, att det känns som väldigt manlig. Jag tycker att den är superviktig. Ja. För att jag är ganska kort också. Och jag tycker att jag kan inte bara gå in och liksom köpa en golfklubba. Off the shelf någonting. Nej, jag behöver hjälp. Ja. Och jag tycker att det är ganska nyttigt också att se... Alltså man förstår ju sig själv bättre när man kan liksom titta på en skärm och se hur man slår olika klubbor och sådär. Och det är ju... Jag tycker att det är superviktigt att man går dit. Herregud. Mm. Som, ja, men för det är inga, jag tycker inte det ska handla om mig, det är absolut inte. Alltså det är ju som att prova skor eller... Alltså en bikini behöver ju i stort sett prova. Det är ju samma sak. Klubbor behöver ju också provslå. Ja, det är så viktigt att den som gör fittingen gör en bekväm. Ja. Ja. För att när man går in dit, då har jag spelat golf hela mitt liv. Ja. Och när jag gjorde min fitting här senast, ändå är jag lite nervös. Mm. Jag går in där, det är någon som ska titta på hur jag slår sådär. Men då var Mattias och liksom, han förstår ju det, att nu kommer en amatör in hit, de är nervösa. Mm. Jag gjorde allt för att man skulle må bra, satte på lite musik, stängde av alla trackman-siffror faktiskt. Så att man inte skulle hålla på och jaga siffror. Nej. Och fick mig liksom att bara känna sig bekväm första stunden. Skönt också någon som har jobbat turbus 16 år kan man ha den. ja, precis. Ja, men sen går man oftast lite upppumpad tycker jag, med lite adrenalin. Man är lite slår hårdare. Ja, man slår lite hårdare och hårdare. När jag gjorde ett driver-test, jag hade liksom bestämt mig för en viss klubba innan. Den här vill jag ha. Och sen fick jag ju bara så här, se på siffrorna. Och bara så här, nej, men den här slår jag konsekvent längre och rakare. Ja, då är det enkelt. Men det är lättare om man är bra som ni tre. Ja, men det är ju inte, det är ju inte för oss. Alltså, du har ju mer nytta av rätt grejer än vad vi har egentligen. Men jag tänker också så här att... För jag kan bli lite provocerad när någon säger så här... Jag har lagt om min sving och därför går det lite tungt. Jag lägger om svingen för varje slag. Ja. Så att, och då blir det ju... Alltså, då blir det lite jobbigare för den som ska göra en custom fitting. Vad är jag någonstans i min resa? Ja. Ja. Men då ska man nog börja med lektioner först. Om man, så att man har en sving. Men du får ju ut mer av en custom fitting än vad vi får. Ja, kanske. Jo, men så kanske man inte ska göra det precis i början av säsongen när man känner sig ringrost. Nej, man får komma igång lite sen kanske. Ja, och egentligen man ska... Och klubbtillverkarna, de kommer ju med all sin annonsering nu. Mm. Men custom fitting ska du göra på hösten eller i form. När man har spelat. Ja. Men jag tänker också... Det kanske ni kan bättre än vad jag kan... För mig är det att det lättaste i mitt spel är ju typ närspel, där jag tycker att jag har en viss känsla. Medan det jobbiga beror det på, alltså blir custom fitting beroende på ens styrkor och svagheter i spelet också? Eller är det bara rent generellt för en sving? Nej, det är både och. Jag gjorde en custom fitting bara för wedgar. Mm. Då liksom var vi på 70 meter och in. Mm. Då slog vi från 70 meter, från 30 meter, chippar, bunkerslag... Och så kikade vi där och då också vad som behövdes för just den delen. Så, och där, och där finns det också. Det blir ju svårare ju närmare grejen du kommer att hitta folk som är duktiga på den. Sen är det en sak om du ska prova ut en putter till exempel. Det är så mycket känsla och sådär. Men puttning börjar ju oftare med en lektion än vad en sån här grej gör nästan. Här handlar det mycket om när det är att få hitta något som känns bra. Mm. Bara för dig eller för vem det nu är. Mm. Men som sagt, det här inslaget är lite grann för att... komma bakom det som vi alltid ser att man, det är något test och så jämför man olika trackman-värden och sånt. Men bara för att titta på delarna på klubban, för att det finns många märken som du går och flyttar runt och tweakar och sådär. Och just in custom fitting, då håller man på att skruva skaft hela tiden. Det är det enda man ser. Men, och som du fick ett smalare huvud. Alltså huvudet är ju så viktigt. Jag tycker det var nästan mest intressant, för nästan alltid man hör, oavsett om det är folk som är bra amatörer eller liksom, så är det ju skaftet man pratar om. Så helt plötsligt här börjar man prata om det är huvudet som är allt. Då blir jag så här,
vad jag missat. Ja. Och för mig är det jätteviktigt hur huvudet ser ut. Och jag hade ganska svårt med min nuvarande driver. Den är bara svart. Mm. Och jag hade ju så länge haft en som både var vit och svart. Som hade lite detaljer och sånt där. Så jag tyckte det var väldigt svårt att sikta med det här svarta huvudet i början. Ja, men det är riktigt. Ja, det visuella i klubbhuvudet tycker jag är, liksom är superviktigt. Mm. Och nu har jag inte slagit med den ping som har en med så här små fenor uppe på. Mm. Den tycker jag ser väldigt lätt ut att sikta med. Mm. Ja, vad är turbo kallar de det, va? Jag tycker det är härligt också. Ja. Jag älskar det. Bara och så att de kallar det turbo tycker jag är häftigt. Ja, eftersom Fritte inte kommer idag så gjorde inte jag en drive för att få in tittarfrågor. Men jag tänker att i veckan på YouTube-kanalen om Fritte mår bra så ska jag via FaceTime, för det är smittan har jag hört. Nej. Eller så ska vi svara på de frågorna som faktiskt har kommit in rent spontant kring det här inslaget. Mm. Så jag tänker att vi går vidare med det här. Nu tänkte jag att vi skulle till mitt lilla egna favoritinslag här i T-Party ska vi väcka liv i nu. Det var ett tag sedan vi hade det. Topp tre. Och det går till så här att panelen ska lista utan inbördesordning tre saker på ett givet ämne. Men det finurliga här är att ingen får välja samma. Så det gäller kanske att tänka till lite. Och rubriken är denna gång, och vi gör så en och så får du göra två eftersom du är trea ut så blir det lite rättvist. Rubriken är värsta som kan hända på golfbanan. Det här är jag nyfiken på, Johan Salzman. Det har hänt ganska många gånger att jag har glömt något som jag behöver. Alltså jag har glömt golfskor eller glömt min putter. För jag har plockat ur dem. Ja, puttern i bagageluckan får man vara puttare idag. Nej, ja, eller putten hemma. Ja. Spelade så här på försäsongen, för då puttade jag mycket uppe i lägenheten. Så här i helgen så gick jag ut och skulle slå på ranch, men då hade jag inte med någon putter. Och så skulle jag spela en liten par tre banor, så hade jag ingen putter. Och då var bara så här, men skitsamma, det gick jag av efter två hål. Och ändå inget kul. Nej, den känns okej. Okay. Glömd klubba, kallar vi det då. Ja. Ja. Maria? Ja, nej, men jag tycker det värsta som kan hända är när man har slagit ett sjukt bra slag och så hittar man inte bollen. Och dessutom så har man inte slagit någon provisorisk boll heller, för man tänker att det här är så bra slag. Mm. Så man måste springa tillbaka. Eller ja, i alla fall. Ja. Ja. Ja, och kanske lite obekant mark och sen så man spelar man hemma och spelar så här, den där är perfekt. Ja, exakt. Och så ligger inte bollen där. Man bara säger, men hallå, man börjar svettas och bara, det här är liksom, det är min... Det här var ångestattack. Det där nu. Här. Ja, men alltså man får ju lite så här, ja, men ni förstår känslan. Ja. Det är ju sjukt jobbigt. Och då får man ju så här, nu skiter jag i det här. Det här var ett bra slag, jag blir straffad. Förlorad boll, alltså det är det värre. Alltså det är så här, man kan gå av nästan. Ja. Ja. Men också som du säger, efter ett bra slag. Ja, men när man är nöjd liksom. Ja. Då är de bara borta. Då... Fruktansvärt. Ja, det var ganska bra. Ja, väldigt bra. Det är väldigt bra hittills. Fjäll, nu får du ta två då. Ja, men jag har två grejer som jag tycker är värst. Det ena är ju, jag hakar på det här, ett bra slag. Men att man hittar bollen och sen kommer det som faktiskt då kan hända mig. Det är att jag får lätt hybris och sen så ska man gå på nästa slag och så duffar man. Ja. Den kan inte jag hantera. För jag blir så fruktansvärt förbannad. Och det finns å andra sidan inget så liksom härligt för mig som att se när någon av de bästa i världen duffar. För att säga, jag är inte ensam med det här. Ja. Men de hanterar duffen på ett helt annat sätt än vad jag gör. För det är en av grejerna som gör att jag kan lämna banan bara. Men duffen, och det är då scenariot här efter att du har placerat dig perfekt på utslaget kanske. Och sen kommer... Tänk till ett par fyra hål. Ja. Och så får jag till ett så här, perfekt utslag. Ja, perfekt utslag. Så tänk, då, i min värld, så, nu är det birdie. Ja. Det är bara rätt tanke. Ett bra slag till och sen är det bara putta ner den då. Och så duffar jag. Alltså, jag kan inte hantera det. Alltså, det blir för mycket... För mycket ja, det är, ja. Ridå. Mm. Bra. Duffen där. Och så en till då. Har ni sett Seinfeld? Ja. Supnazi. Fast fast en golfnazi. Ja. När man ute, låt säga att det är vi två går ut och spelar, eller vi tre, och så får vi en fjärde in i bollen som vi inte känner. Och det är en golfnazi. Ja. Vi inte fattar att vi är bara ute och sällskapsspelar. Det är inte hela världen. Liksom, sådär. Och så kommer de med och säger, nej, så får man inte göra. Och alla måste vara helt knäpptysta nu när jag står. Så vi liksom förstör hela rundan. Mm. Det var soup for you. Ja, exakt. Sån kan jag bli helt galen på. Och det gör jag också att jag kliver av mig en gång. Ja, jag förstår. Två bra det också. Maria vänder vi tillbaka till nu. Nej, men jag funderar lite på det här. Men jag tycker så här, när man kanske har en bra score på gång och så känner man så här...
Man vet att man inte ska tänka så här, jag ska inte slå i vattenhindret. För det är då man slår i vattenhindret. Och där hände faktiskt mig på ett KM en gång. Att jag sa, jag ska inte slå i vattenhindret. Men då gjorde jag ju det såklart. Ja. Jag tänkte så här, bakning, jag ska inte slå i vattenhindret. Och sen blev jag lite så här osäker på hur jag ska droppa. Så jag kallade det domaren. Och så blev jag så nervös över att han står och tittar. Så att jag slår en till i vattenhindret. Jag tror att jag drog tre bollar i vattnet. Ja. Alltså, typ tre bollar i vattnet. Eller två i alla fall. När man bara så här, det blir som en så här... Följd, ja. Ja, men jag vet inte. Och hur rubricerar vi det här? Alltså... den där mörka tanken, slå inte i vattnet, den fattar man. Ja, precis, något sånt. Tänk inte på vattnet. Nej, tänk inte på vattnet där. Slå inte out alla de här. Nej. Då får du ta två då, sen får de avsluta med någonsin. Ja, men jag tänkte börja med strecket. Alltså alltså ett sträckat hål för mig, det är konkurs. Alltså det är nog den känslan. Normalläge. Ja. Nej, men det är så här, men det kan man kanske kommer igång bra liksom, att det här är svinroligt, kul. Ja. Och sen så kommer ett streck. Och det är också, det är ridå för mig. Jag blir så förbannad och ledsen. Mm. Och för att på något sätt så här, jag har gått över från att spela poängbåge, spela alltid slag. Mm. Jag vill alltid komma under 80 slag i samma mål. Men så har man ett streck där. Och då vet man, nu vet man inte vad det blir för score. Mm. Riktigt så här, ja, men för mig... Ja. Det tycker jag hemskt. Och det kan vara att du har slagit ett bra slag och så är det förlorat boll, eller hur? Ja, och då kan man ju kuta tillbaka, men det orkar man oftast. Nej, nej, så det blir strikt. Skitsamma, nu kör vi vad fan som helst. Ja. Okej, okay, bra. Mycket bra sträcket. En till då, så avslutar vi. En vändning, men det som har för sig inte hänt allt för ofta, men det kan ske nu i början på säsongen. Och det är ju att en starttid fryser inne. Frost på banan. Ja, frost på banan. Eller regn eller något annat jävligt. Du kommer ut där, allt är preppat, solen skiner och du tänker nu ska det bli... Mm. Och sen så är det frost och man får inte gå ut. Och sen så stryks en starttid, går in i klubbhuset. Finns det någon ny starttid? Ja, 15.20. Ja. Alltså, är det fullt hela dagen? Ja. Nej, fy fan. Ja, det gäller att tänka på det nu i början på säsongen så att man inte bokar för tidigt. Mm. Om man har den policyn att man starttid stryks då. För vissa har ju att man skjuter. Ja, just det. Mm. Ja, precis. Men det är väl det vanliga är väl att det fryser in. Ja. Ja. Väldigt bra trio, Johan. Mm. Maria får avsluta sin... Nej, men jag måste nog nämna det här med typ sömngångar på banan. Alltså när det går otroligt långsamt. Ja. Jag tycker att det är fruktansvärt frustrerande. Mm. När man ser hur de skickar bollar höger, vänster, springer tillbaka. Mm. Alla inte springer ibland. Och vissa släpar bena efter sig. Man får stå liksom och det snackas. Och det är... Jag tycker ändå att det ska man kan ändå ställa någon slags krav på att det finns en viss typ av... Liksom ett visst typ av flow när man har sig. Man tänker vilken klubba man ska slå, man vet ungefär. Men när det kommer när fyra personer... Oj, förlåt, nu blev jag så... Nej, jag blir så förbannad. Men när fyra personer som är helt oorganiserade hamnar i samma boll och så står man bakom. Det är otroligt irriterande att få vänta typ en 10 minuter på varenda hål. Mm. Och grejen är, jag kan tycka det är helt okej om några går och surrar sånt, bara de är medvetna om det och vi håller på. Men om det är snortjock på banan och man kan inte hålla, det är ingen idé man släpper igenom folk, utan det bara är så här stopp. Mm. När det tar så här 5,5 timmar. Nej, men det går inte. Och så börjar det bli negativt i ens egen boll och alla går och pratar om det bara istället för att... Ja, exakt. Ja. Det är liksom... Jag håller med, det är fruktansvärt. Ja, det är sjukt jobbigt. David, avsluta. Ja, men jag tycker inte att man ska ens utsätta sig för risken att det blir frost. Mm. Jag tycker inte man ska spela golf då. Och är ju väldigt så här, väderkänslig för min... Jag går ut och spelar när det är bra väder. Men med det sagt, ibland så är man ju anmäld till tävlingar. Mm. Och då är det när det regnar. Jag tycker det är fruktansvärt värdelöst att spela golf när det regnar. Jag får väldigt lite hjälp med, jag slår inte jättelångt och då kan jag liksom uppskatta när det är kanske lite hårdare underlag så att man, bollen kan liksom rulla på lite. Mm. Så att den är, det blir bara minuspsyke direkt och greppet blir lite så här svårare. Och hitta aldrig regnhandsken. Ja, exakt. Eller man glömmer överdraget på bagen. Ja, sån finns ju liksom inte. Och till slut vill jag bara kapitulera. Jag bara, då får allt bli blött. Nu skiter jag det här. Och så är det paraplyet som man på. Nej, alltså, jag blev påminn om det i morse för att det var någon som blev ut en bild. Det finns en bana utanför Liverpool. Där Jörgen Klopp bor nära den banan. Det är Liverpool. Inte för att du är Liverpool-supporten. Nej, men jag vet vem Klopp är. Ja, du vet vem Klopp är. Men kommer det på Quiz Aleta?
med Klopp är på fredag. Ja, det kan men, vilket lag spelade han i som aktiv när han var spelare? Kaiserslautern? Mainz. Mainz, okej. Okay. Ja. Men Formby var i fall superbana. Och nionde hålet där. Det bara läggs ut bilder hela tiden på sociala medier att det är det bästa hålet på banan. Det hålet upplevde jag. Då kommer det så här svart moln. Hällde regn på oss. Och, alltså som ett så här åskstormmoln. Mm. Hela det hålet. Mm. Och sen var det uppehåll på tian igen. Och så jag har ju inte spelat det hålet, känner jag. Nej, men det blir ju en annan grej. Jag spelade någon tävling nere i Göteborg och började liksom pissregna som du typ bara kan göra på västkusten. Mm. Så vi är förskonade från här på solsidan. Oh, ja. Och det, liksom, hela tävlingen var ju liksom förstörd. Ja. Liksom, så här. Och alla var så, kom igen nu fjäll, du måste börja leverera. Jag klart inte kan leverera, det är för mycket regn här. Ja, det är så mycket som ska vara bra för att regn ska vara. Alltså man lyckas ta sig runt och banan är fantastisk. Mm. Kanske det kan funka. Men vi är jättebra jobbat. Vilka fina topp tre ni hade allihop. Vi stannade lite vid regngolfen där. Vi har startat en serie här i Tea Party som heter Jakten på designklassikern. Vi pratade Biarritz hål då. Par tre år var det jag berättade om först. Men det har kommit mycket förslag för när jag tittar på såna här med en svacka i mitten. Vi kan titta på några som har kommit in här. Vi har bland annat hål nummer ett på Vasatorp Tournament Course. Som jag har väldigt svaga minnen från för att jag tror jag hade åtta i. På tal om att sträcka första hålet när man är ute och spelar. Ekerum, som jag tror du tipsade om, va? Långejan, sjätte hålet. Där också en sån här svacka i mitten, Biarritz-green. Och sen vidare så hade vi då tian på Västerled. Kul att nämna den innan den grävs upp på Österåker. Och 13 på Tråksamma som Gusten satt i den stolen och nämnde. Han hade gjort sin hemliks. Men lite snedställd Biarritz-green. Om det nu är, det känns som att det är bara en liten halv minisvacka. Så superkul. Och vi ska nu gå vidare med det här och prata om den designklassiker som kallas för Short. Och Philip. Jag vet inte vad han heter. Han pratar göteborgska i varje fall. Talar om den vackra delen av landet. Vackra sidan av landet. Bor i England och han bara spontant skickar en liten film till mig som ser ut så här. Tjena Johan. Och alla andra T-party-tittare. Jag står just nu på femte hålet på Saunton Golf Club. Tyvärr är banan stängd. Hela landet är i karantän så jag har gått ut hit på min enda timma som jag får vara utomhus under dagen. Jag tänkte visa vårt lilla short hole här. Där borta är tee då. Så vi är upphöjd green ungefär 120 yards kanske. Brukar spelas med rejäl medvind så man är lite nervös när man ska slå ut här. Man får antingen försöka segla in den högt och försöka landa eller så får man knacka till den lite lågt, hoppas att den stannar. Men det, jag vet inte om man kan se det, men det är rejäl sluttning här bakom green. Alltså, tack så hemskt mycket Filip. Och det såg ju inte osvagt ut. Alltså, det såg osvagt ut. Mm. Nice. Fantastiskt hål. Och jag kollade upp sånt om golfklubben. Den ligger i, är det Cornwall, North Devon? Det heter ut där. Du kan ju, som har bott i England. Ja. Här har vi hålet som heter Tiddler. Det är fantastiskt. Kort hål. Och men det jag skulle säga om Saunton Golf Club, topp 25-bana i England. Mm. Så fin ja. Tack för att du utnyttjade din timme på karantän. Men har ni något kul exempel? För nu hade vi ju lyxen, vi vill ju hitta svenska design. Har ni någon sån här korthåll ni kommer att tänka på? Alltså ett wedge-slag först och sen så hjärnan upp på grejen så att puttningen utmanas lite grann. Kan ni komma på något sånt? Mm, jag har haft det på min hemmabana så många år tillbaka. Det är Kungsängen Queens Hall 3. Och jag har inte spelat Queens. Nej, det är mellan 95 och 105 eller så där. Så det är nedför, precis på samma sätt. Mm. Och sen så är greenen upphöjd på det sättet. Ja. Så missar du green så är det riktigt jävligt för att komma upp på den här platån igen. Ja. Och puttar du så är det jobbigt också. Ja, precis.
Så att, mm. helt stilla. Jag har ju spelat den jättemånga gånger, ja. Kungsängen. Visst var det Kungsängen? Mm. Ja. Jag kommer inte ihåg hålet. Mm. Men det känns som någonting man borde ha ganska lätt för. Mm. Ja. Nej, men det är så enkelt. Man bara ser den lilla wedgen framför sig. Ja. Men sen så fort du missar green så är det ett jävelskap att komma upp igen. Ja. Jag tror jag vet vilket det är. Och det, jag kan meddela att det är svårt när man missar. Mm. Men annars så kommer jag alltid att tänka på så här korta par tre hål. Men jag tycker det är mer vanligt att par tre hål bara är jättehöga. Så slår man ner till en green som är jättelångt ner. Mm. Ja, så, exakt. Ja. Jag vet inte hur viktigt det där är i den här definitionen. Nej. Men det är just bara att det utmanar det både wedge-slag. Och det där jag tycker Kävinges nya är så bra exempel. Att det är en jobbig liten wedge. Ja. Och sen puttningen. För du kan ju, jag träffar green på nian. Men sen så kan du fyrputta. Liksom, så den är fin också. Den ser ju lite brittisk ut med bunkrarna runt omkring där. Mycket dåligt som kan hända där. Sen har ju Brohof, men det är ju ett par tre där, ute på, som liksom bara ute i vattnet. Ja, men det är ju lite för långt nästan. Ja. Men Castle Course har ju rätt roliga par tre. Ja, just det. Ja. Faktiskt det där... 17 är rolig och hål nummer 2 är rätt roligt. Ja, hål 2 är också, men det är som en grop emellan. Ja, jag skulle nog säga, där har de men flera. Den här sjuan är ju ett perfekt exempel på Castle Course. Det är väl 90 meter eller någonting. Ja, just det. Ja. Man står ute upphöjt. Men sen är ju greenen väldigt ondulerad. Ja, så hamnar du fel på den greenen kan du verkligen putta dig runt jättemycket. Väckefjärden har väl något hål som är också där greenen är jätteondulerad. Så det är helt omöjligt. Absolut. Beroende på pinplaceringen så är det kan vara helt mänskligt eller mer eller mindre helt omöjligt. Vansinnigt. Ja, fjärde där. Det skulle kunna bli bra om det är lite för långt kanske för att... Men jättekul, bra exempel. Och som sagt, nu gör vi samma resa igen. Vi skickar in lite sådana här för det är kul att prata om roliga golfhål. Vi ska gå vidare i programmet med det här. Då är vi här igen med puttrouletten. Ni kan drillen vid det här laget. 10 puttar har panelisten på sig och 70 poäng är max. Sveriges svar på Phil Mickelson, David Fjell. Ja, det är verkligen det. Se om jag har känsla med den här låneklubban. Ja, jag tänker... du är ju inte SVT längre, men Nej. Vi har ju Rickard Land här som ska in och vifta med klubban. Mm. Är det viktigt att slå honom, eller är det andra du spetsar in på? Totalsägen kanske? Alltså, ja, egentligen så känns det som att alla är viktiga att slå. Ja. Men det är... Jag har kollat lite grann på Jenny Hagman och det var... Det ser lättare ut än vad det faktiskt var när jag ställde mig här för att putta. Ja, det blir spännande. Lycka till David. Tack, kan Dags behövas. För David Fjell i puttrouletten. Ja. Det är viktigt att inte nolla, tänker jag. Nej, alltså 30 poäng är ju bra. Okej, okay, det är okej. Okay. Om du tänker så. Katten, jag vet inte. Jag tycker det är farligt nära den här putten. Det är lite oroligt där. Var det ett taktikbyte eller en felträff? David här, bra trend. 3, 4, 5. Oh, han har bra fart på den. Nej. Har vi toppresultat från Fjäll på gång här? Känslan är ju det. Får man stå med fötterna på den sidan? Ja, men då. Då är vi hemma på... Ja, sexa! Tack. Ja, exakt. Vad glad jag blir att du säger det. Det är det finaste någon har sagt till mig i samband med golf faktiskt. Fin fart du har! Nej! Orättvist, men det är toppoäng från David Fjell på gång här. Ja! Oh, nej! Orättvist. Ja, det är faktiskt det. Fyra. Så jag har ju plumpen där med den här trean. Jag tycker att trean är en plump. Nollor är ganska vanligt här. Nej, där kom den första nollan. Nu är en annan plump. Ja. Vad nära den fick. Sista putten. Jag vågar lova att David Fjell har en liten poäng på gång här. Det är lite så mycket sånt. Några dubblar. Exakt. Ja, många höga poäng, David. Mm. Jag tror vi vågar lova att du placerar en bit upp på leaderboarden. Jag tycker vi tar oss till studion och ser exakt hur bra det ligger till. Ja, här har vi leaderboarden då.
David Fjäll. Mm. Ja, Maria, vi ska skicka våra tankar till golfbaren som just nu har stängt i denna kris som befinner sig. Ett fantastiskt gäng som jobbar där, så att hoppas att ni alla hittar tillbaka dit sen igen. Men David Fjäll, ja. Det är din omgång som är i fokus nu. Vad härligt. Din score, kan du hålla den satsmålet där? Jag ska ta lilla lappen här, vi har förberett en skylt här med Davids namn. Din score börjar på en 4. Ja. Oj. Mm-hmm. Men jag tror att det är 41, tror jag kan det vara. 40 poäng skapar det ihop. Snyggt. Men det här innebär ju då, jag trycker in dig där. Mm. Det här innebär ju då, jag ska flytta ner. Och jag har missat tävlingen. Ja, men precis. Maria kommer ju aldrig ha en så låg poäng om vi skulle göra om det här. Om du inte kommer med andan i halsen från ett annonsmöte. Det här innebär att du före är en professionell golfspelare. Ja, jag kommer vara före fler professionella golfspelare, tror jag. Men det intressanta här är ju att Hallberg satt ju och kollade på min runda. Det har vi sett tydligt runda. I alla inslag. Ja. Och sen så kom han på den nya taktiken som har gjort att de som ligger i topp kör. Det är att de dunkar upp den och sen så kom de in bakvägen ner på 7:an och 6:an. Det som är roligt är Mattias Bolin. Han lite som... kom ju med sin hund och hade inte sett någon annan heller. Nej. Men då kom han ju faktiskt på taktiken vi såg förra veckan och vallade den in i sitt väggen där. Så det finns ytterligare en ny grej att testa framöver. Exakt. Nej, men jag tyckte det var kul. Men det är väl kul att det är lite slumpartat. Ja, det är det. Och framförallt har jag aldrig blivit så glad som... Jag menar, Hallberg är ju... Det är ju en legendar. En legendar, och han kan sin golf. Och han ser ju... en bra golfare när han ser en bra golfare. Och han såg Phil Mickelson i mig. Ja, du var en spännande spelare. Ja, alltså det kan vara det finaste någon har sagt. Det är en fin komplimang. Fram tills idag när du jämförde oss i golfspelet här bara för några minuter sedan. Så det har aldrig varit så bra som nu. Ja. Nej, men det var fint att se. Du var en lirare, det såg vi på tävlingen. Och vi ska gå vidare med fridropp eller plikt. Där panelen ska risa eller rosa lite golfföreteelser. Mycket härliga segment vi radar upp här nu utan Torgolf. Och vi börjar med... Ni som följer Tea Party på Insta såg jag la upp när Alexander Wisell var gäst här. Kanske ni såg att jag pratade om att han hade en keps med klisterlappen på. Här är en bild på det. Och nu ska vi säga till hans försvar att han är en samlare. Mm. Men så har han dubbletter. Och när han har en dubbletter har han klisterlappen på kepsen. Så vi undrar, har kvar klisterlappen på kepsen fridropp eller plikt? Johan Salzman, vad säger du? Plikt. Plikt, plikt. Jag plockar bort mina direkt. Ja. Riksplikt var det till och med. Ja, men det är de ryker. Ja, bra. Maria? Nej, men jag har varit och pillat på de där snappakepsarna. Alltså också... hos mitt barn, men de ska ju vara kvar. Men jag tycker, nej, bort plikt. Så barnen säger klisterlapp på? Ja, de vill ha den på. Oh, men jag tycker de har ju, det är ju vi som är boomers, eller på sig. Ja, fan. Ja, men ni vet de här truckerkepsarna, då ska liksom, de vill ha klisterlappen på. Men jag har ju varit där och tänkt att man ska ta bort den. Men, så jag säger det är plikt. Plikt på det. Plikt. David Fjäll, vad säger du? Alltså det givna var ju att säga plikt fram tills informationen kommer här från Maria. Att man är boomer om man säger plikt. Så jag säger fridropp då, för att vara down with the kids. Ja, det är bra. Nästa bild då. Det finns golfspel i appform. Det finns flera stycken. Några exempel ser ni på skärmen nu. Och jag vet inte vad ni tycker om det här. Älskar ni golf så mycket så ni tycker naturligtvis ett appspel är kul? Eller nej, jag kör äkta varande där. Bara skit, vad säger ni? Fridropp eller plikt i golfspel? Det här tycker jag är ganska spännande. För att i grunden så tycker man att det är ganska torftig underhållning. Men när man väl börjar hålla på med det här, då är man tokfast. Ja. Så att jag måste nog ge en fridropp på det. Ja. Härligt, fridropp. Mm. Maria? Gud vad vi tycker lika här. Men jag tycker väl också fridropp faktiskt. För att, vadå? Har man golfsug så har man. Så känner jag i alla fall som det är nu. Ja. Man kan inte bara sitta och glo på Instagram och på WHO och de här grejerna. Nej. Världshälsoorganisationen. Nej, men liksom... Så oviktiga saker. Ja. Men det är klart att man vill mata. Det är klart att man vill mata hjärnan med lite roligare grejer också än bara det som... Nej, jag säger fridropp. Fridropp där, ja. Johan. Mm, jag har ett spel som jag brukar spela på mobilen och det är ett golfspel. I övrigt så har jag inget annat spel på mobilen.
Det är superhärligt så här, platt designat. Så det ser ut som så här, Super Mario från 80-talet. Det älskar man ju. Ja. Det är det jag tror jag har gjort ett golfclash. För att det är ju liksom, det är golf, men det är ju så långt ifrån golf. Mm. Nej, men det tycker jag är ganska roligt. Och om man inte har någon uppkoppling, vi åkte på färjan över till Gotland någon gång. Mm. Då kunde man sitta och spela det. Men det är intressant med sådana här spel. Det känns som att när man ser proffsen spela vissa banor, så har man själv suttit och spelat de banorna i olika typer av sådana här spel. Då känns det som att man kan banan, vilket är lite kaxigt. Ja. Så det där är ett, inget bra ställe att ligga på. Ja, det är lite roligare att kolla på tv om man har spelat banor många gånger på datorn. Absolut. Eller på PlayStation. Mm. Vi tar och avslutar med det här. När jag ställde en persimmon driver bredvid en bag med massa long driving klubbor på hål 1 på Hills på Scandinavian Masters, så då var alla där och Peta ville provslå den här. Hur känner ni för golfens historia? Nu går vi från appar till historia. Mm. Tycker ni, blir ni nyfikna när det dyker fram persimmon drivers och hickory klubbor och sånt och vill provslå, eller tänker ni bara nej, det är svårt nog som det är. Jag spelar som vanligt. Är det fridropp eller plikt till att prova gamla grejer? Maria skrattar så du får börja. Nej, men jag vet inte hur jag ska svara. Jag bara så här, nej men jag känner att jag vill liksom, nej men jag går på de nya grejerna tror jag. Ja, plikt. Ja, vanlig golf. Ja, absolut. Ja. Mm. David? Svårt. Nej, men det är klart att det har varit spännande som i tennis någon gång, om man plockar fram ett gammalt träracket och står med det. Ja. Det är ju svårare, och jag tycker att det är viktigt att testa de gamla grejerna för att få ökad respekt för den prestationen som var där och då. Just det. Så jag ger lite fridropp. Ja, det är bra. Oj, jag är idrottshistoriker och fjäll. Eller hur? Okej, Salzman får avsluta här. Nej, men det här får fridropp utav mig. Mm. Men på något sätt så, jag utövar inte själv, men jag gillar ju liksom nostalgi. Mm. När det kommer till lammullströjor och gamla pikéer utav bomull och gabardinbyxor. Liksom. Jag tycker det är snyggt och det är härligt att titta på. Mm. Men det, jag har inget intresse av att lida med det själv eller att klä mig på det sättet. Men du, det är fridropp. Fridropp. Vilken drömpanel ni var, kära ni. Alltså, vi hade kunnat prata i 2 timmar utan problem med det här. Sista manuskortet tar vi en annan vecka. Så kul var det. Stort tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Och stort tack för att ni tittar. Vi ses på måndag. Men annandag påsk är det ledigt. Så det är en vecka kvar, sen blir ett pyttelitet uppehåll. Ha det så bra. Hej, hej. Programmet presenteras av den nya Maverick-drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020.